Har vi kommit fram till den sista tävlingen för säsongen? Finalen, om man så vill säga. Ni har ju verkligen varit ute och rest. Och, ja, Stina och Lisa, ni har ju varit i Indien bland annat. Ja, där fick man lära sig mycket. Där fick man lära sig att man, ja, att man botar benbrott med qigong. Och sen behöver man faktiskt inte rena bassängerna. Nej. Och tänk hur man kan komplettera behandlingen. Ankleversalva. Jättebra. Mm. Ja, Emma, du har ju inte åkt bil på länge. Hur går det? Ja, det går så bra. Alltså, det är så härligt att åka tåg. Och så slipper jag skälla på Kalle hela tiden också. Ja, det är klart. Ja, det är underbart. Hon är så god och glad nu för tiden och inte alls irriterad över de trånga och skumpiga tågen. Och tänk, vi har fått lära oss att tvätta pengar i Stockholm också. Ja, det behöver de väl lära sig i London eller England nu när de ska gå ur EU. Ja, ja, vi ska vara stolta över våra banker. De gör Europas renaste pengar. Nu får vi allt ta kvällens sista resa. Jag frågar som vanligt, vart är vi på väg? För 10 poäng, vi reser från nationell favoritdryck som kryddats med sydfrukt. På resmålet blommar kultur och idrott. Fattar inte vad det är. För 8 poäng, vi åker ju tåg och får byta 2 gånger. Men med bil så är det motorväg nästan hela vägen fram. Jag tror att det måste vara Bayreuth. I Tyskland, så där är det mycket motorvägar. För 6 poäng. Vi kör ut efter en flod som kommer från landets största sjö. Åh, vi kan det. Ja. Det måste vara Berlin. Ja, och sen finns det ju Berlinerweisse. Det är ju ett gott öl med apelsiner i. Ja. Och så reser vi längs flodens spree. Ja, vi noterar detta. Tack. Vi gör så att vi reser vidare. För 4 poäng. Vårt resmål är den sydligaste delen av en kommun känd för sina drömmar om badhus. Ja, första klass. Ljungskile. Alldeles rätt. Ljungskile ger första klass 4 poäng. Vi reser från Surte, surte. Ut efter Göta älv. Och fick lämna motorvägen när vi körde över Jordfallsbro. Ja, men vi är ju hemma i Ljungskile igen.